vår lager, and we're here to fucking meet summer, like, fuck. You want meet summer, fuck off? Have some fucking fun. Yeah! Midsommar, en av Sveriges mest älskade högtider. Det firas i mitten av den svenska sommaren med blomsterkransar, dans runt midsommarstången och traditionella rätter som sill och färskpotatis. Det är en tid då familj och vänner samlas för att njuta av de ljusa svenska sommarnätterna. Midsommar är en tid för glädje och gemenskap, och den symboliserar Sveriges kärlek till sommaren. You idiots really thought that's what it's about? Midsummer is about one thing and one thing only. Getting fucking wasted. Kuken står! Wow! Wow! Va? Vadå käften? Du ska vara tyst. Du ska inte... Har du också tagit min pannpizza? Ja. Ska jag behöva värma den helt själv? Ja, ja. Ja. Hur är det med foten då? Alltså den är svullen och det är ont som helvete. Men det är... Jag bryter den. Jag bröt den i Båstad. Slag den. Oh, men, det blir tofflor ikväll. Ska du inte köra blåkläder då? Ja, kanske dem. Ja, du får låna dem. Feta. Åh! Oh! Helvete! Vad fan gör ni? Okej, men... Okej. Okay. Jag ska äta min pannpizza nu. Doris, hans jävla kompis. Säg att man är fet utan att säga att man är fet. Kolla. Har du någon klisterverk eller? Kamoratol. Så, jättefin hör. Har du koll på Volvon bara? Ja, där. Ja. Återberätta gårdagen, vad hände? Ja, vi börjar. Vi kommer hit 18 ungefär, hade en målsättning och det var tömma det första fatet. Och vi klockan 8 i morse lyckades vi. Då satt vi och kriga. Ja. Mission complete. Yes, men nu har vi ett till, så det ska vi tömma idag. Tömma den också. Ja. Ja. Här, du ska få en korv. Får stopp på den där nu, brakar lyfta. Alltså vad gör du? Korv med bröd. Alltså du är förstörd. Det där så vi med bulle med bröd. Men hur jävla gott det är. Jag får låna den där tallriken med gaffel och kniv. Ja, det var han. Sätt inte. Men nej, det här är inte gott. Den där är inte god. Det var den killen. Nu, det händer mycket här nu. Det här kan vara bland det mest motbjudande jag sett i hela mitt liv. Fan, jag vet inte vad jag ska. Men du får ta den här då. Alltså vi ser ut som en trappor. Kolla på alla bara. Om du tar den här då. Men jag tappar han. Men tyst. Och så. Jag tror inte det här är gott. Jag tänker att vi gör ett försök. Då måste vi tänka till. Vad gör du? Nej, fy fan. Det är dessertkorv. Var det gott? Ja, det är gott. Okej, jag gör en till. Jag ska också ha. Nej. 3 sekunder kör vi. Nej, den där körd. Förra året när jag kom hit, jag, Anton och Karl kom hit, det var inte en käft här. Men idag hade jag gett instruktioner för vad ni skulle göra om vi inte var här. Eller ifall vi låg så. Det hade ju förberett för att vi kunde sova länge. Också, jag pratade med Helga och slangen 8 i morse. Jag trodde ni alla gick och la typ 8. Så jag tänkte att ni kommer inte vara uppe förrän 4. Så jag tänkte det är perfekt. Nu ska jag gå och olla alla. Olla? Lillslopp. Ja, jag måste komma lite nära den. Den når inte så långt. Oh! Det är fan en lille korv. Du, det är första gången jag får känna en stor korv. Ja, den här, det är ungefär 3 gånger så stor som min. Ja. Nej, 4. Och du är ingen tjejen som längst ut bara. Är det rörd eller? Ska du ha en öl? Nej. Jag tar en öl. Då spiller man bara. Inte bitch. Aha. Det är så jävla gött. Oj. Aj då. Frukost, lunch, middag, korv. 3 dagar. Tyst! Kommer du ihåg det? Jag kan vara efterliven. Ja, det är han varje dag. Vill jag vara gött med kör? Ja, vi har fått dig.
Wow! Det var inte varmt på mina fingrar med det här jävla kokande vatten. Jo, jag kände det nyss. Välkommen till Leksand, Einstein! Där har jag stuga och möljer. Nämme! Tarsan! Tjena, baby! Kolla, välkommen hem till mig. Kan jag få? Var? Bobo. Va? Bobo. Du kommer inte att smaka bajs. Ja, man känner ju det man luktar. Och så. Nu kanske det är någon. Vad fan? Balle. Han ska åka hem och jobba, men det går inte så bra. 047. Är du en show? Det bultar och det bankar. Jag är rätt förstörd alltså. How, how, how. Bricks, mega big. Nu glöm dubbe. Jag vill inte jävla stopp. Vänta, vänta. Jag ska bli... Aj! Du har min sommarpojka. Aj! Min telefon! Min telefon! Nu ska vi göra det kring. Nu är det kring. Hallå, vi inte kriga med dig, kompis. Hej, mina kompisar! Jag hatar! Hej, fågel! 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 Men vem fan har lämnat vem fan har lagt en Billys här? Godlund! Era Godlund! Ta bort din jävla Billys! Hej, hämta drönaren, vi måste köra över dem där. Så, så, så. Nu, klart. Nu åker vi, gubbar. Kom! Platt ven, trevligt. Du har förstört trillar. Kan vi bara flyga upp med drönaren, snälla? Ja, lillgott. Nej, men kan de komma igen då, fågel? Jag är hungrig. Nu ser jag. De är där borta, fågel. Det är fågel! Hej, kör! Nej, vänta, åk till måsarna! Det, åk ditåt, det är fågel. Du, akta trädet. Fågel! Kolla, fyra elkepotter! Fyra elkepotter! Look at the wrist! Elkepotter! Men det där är ingen bra att man visar. Hur fan ska man kunna luras nu liksom? In med bitchen i boll. Hey! Bitchen. Bitchen. Men alltså ni får inte putta ner mig alltså. Nej, men vi kommer klart att fan. Jag tog det, fattar du väl. All luft har försvunnit nu. Jag vill leva nästan. Jag är lite så här. Håll käft, jag hör dig nu. Jävlar, jag ska ränta förlängningssladden. Ser jag det? Han kommer inte vinna lök i den nu eller? Åh jävlar vad varmt det var här inne. Det är lite tryck i den här. Här annars bitchen. Men vi måste stänga den här idag igen. Vi tänkte åka på folk ikväll i den här bollen. Den gropen där, det kommer flyga över huset. Kör då! 1, 2! Men vad fan, jag ramlade ju ner! 1, 2, 3! Nej, akta bilen! Johan! Gå till vattnet! Gå till vattnet! Tell you two, what's up guys, welcome back to the two. Get rocked or get rocked. Jävla rockstar där fick glida in en vit. It's everything we care about in here. The only thing we care about here is get rocked or get fucked. And tonight we're gonna get rocked and fucked. So join us on the fucking... Oh, shit, I need to get drunk. Oh, shit. I need to get drunk, so real steer. Vilken sommarpojke. Ja, jag vet. Thanks, good, hey. Det är bra. Kom igen. Hej. Midsommar igen. Samma spelning igen. Kutta fingret igen. Fantastisk dag. Okay, here we go. Oliver Nordqvist. Han hoppar upp på scenen. Hoppar upp och ner. Rickety tickety boom bam. Jättestor rumpa. Oj. Jag sparar den till sen. Bra hopp. Men ikväll blir vi starkast. Lite jävla show, Welcome to
to this crib. Tonight we're gonna celebrate Midsummer. Midsummer! Alright, alright, alright! Grabbarna, grabbarna, grabbarna! Det finns grannar! Vi ska till stången, eller? Vilken stång? Säg till dem! Let's go to France and speak English. Ja, vi fick med, alltså det var ett glidmedel till, alltså dragkedjan. Nej, det var så man kan komma in lättare. Två, nej vatten, vi är värdelösa. Jag börjar få panik. Nej, man får inte kasta honom i älven, det får man inte göra. Han kommer vara där ute, kommer han bli hungrig. Och vad ska han äta där då? Mört! Det är det som finns i Dalvällen. Hur gött är det? Filma här. Kolla. Han ropar efter hjälp. Han vet inte vad han ska göra. Det är jag nu, båten! Hörru, du suger! Det är jag nu! Hade raj, raj! Sluta filma. Lasse Gesson. Okej, let's go, let's go, let's go, let's go. Nej, filma inte mig. I will never stop drinking. I love waking up in the morning, grabbing a cold one, you know, having your friends over, taking two cold ones, going to the gym, get fucked up. Who cares? I don't care. I don't fucking care. Go to a restaurant, ordering four shots, get fucked up. Who cares? I don't care. I love it. If you wanna get drunk, get drunk. If you wanna get laid, get laid. What the fuck is the problem? Go out in there and have some fun. Have some fucking fun, boys. Have some fucking fun. Jag har bränt alla mina pengar den här sommaren. Jag var i Jugoslavien 2 veckor. Men nu kör jag bärs med cornflakes. Det funkar också. Men hade jag fått välja själv så... Nej, men fan, drick en skumpa! Inte jag i alla fall! Det här lät det här så fucking fun, boys! Jag bara fick en tanke nu. Rock out with your fucking cock out. Nej, filma inte mig. Midsommar. En krans. Vänta, jag ska bara tvätta mina händer. Ja. Det där är fel. Ingenjörs. Ja, ingenjörer. Busbygge. Det är busbygge. Jag vill ha lagom värme när jag tvättar händerna. Ja, men det här var lite konstigt. Jag vill ha värmen i mitten. Det är bäst värme. Ska jag in och tvätta? Inte för varmt, inte för kallt. Såklart så skiter inte vi in i. Nej. Tvätta efter. Riktigt. Lyssna. Visste ni att Jöga bedriver en allt service på sidan? Gå in på alla bolag och sök. Jögas allt service AB. Fönsterputs. Trallbygge, måleri, maskinutrymning. Ja. Och en trevlig kväll om man vill ha. Trevlig, ja. Trevlig kväll om man vill. Men nu ska... Kan jag snälla... Ja, gör i reklamfilm jag går. Får jag snälla bara marknadsföra mitt företag någon gång? Ja. Jöga Salsörres, vart du vill, när du vill. Kolla upp det här företaget innan du anlitar Jöga Salsörres. Da da da.
Jag stod kvar där du lämnade mig. Borde gå hem. Snus. Anton. Har du snus? Tunnan. Sanda. Det var jag. Vad var det? Ja, det var bättre sen dess. Nu går ut och gör en så jävla mycket bättre spelning än den. Vi kan det, tror jag. Men jag är på. Och vi kan det! Jag också på. Och vi kan det! Okay. Inga konstigheter. Tack. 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 Vi ger dem en jävla kvar bara. Första mörka för i år. Ja, första mörka. Kul. 1, 2, 3 mörk! Mörk! Känn ut! Intro på. Bussen är med det. Jag vet inte hur stor bussen är. Jag gör det nu, har du kippat helt. Stage hands på en ambulans, det är konstigt. Ja. Varför de kursar inte vi? Soluppgång, nedutgång. Exakt. Eller nödutgång. Ja. Vad är din då? Där. Infart blåljus. Shaker. Har du lite grejer där? Fram in då. Ska vi bli fulla efter festa, det ska vi bli mycket kul. Where did you come from, where did you go? Where did you come from, Katna?
It's 5 o'clock somewhere. If you're gonna come to here to fucking Lexon for Midsummer, you're gonna be like, oh, Lexon for Midsummer. You need to come out and be like, yeah, you know what? I'm just gonna fucking book you in the fucking face. Just like, fuck you. I'm Borlaget and we're here for fucking Midsummer. Like, fuck. Like, there's none of this bullshit, like, ooh.